I hate mounts. God, that's cold. Hvordan... Nei, bitch! Hva faen var det? Nice jump. Shut han ner! Levi, ikke bare efter man går. Bye! Oh my god. Annars vill jag. Save me. Jaha? Du räddade mig! Hade det inte. Hade det inte. Det är mer totalt. Han släppte flammen med dricka i. Nej, freaking... Nej, Jag driv gillade mig. själva. Jag kände Hunter bara där. Great shot. Levi, inte öppna så här hörn där. Okay, still both. How about this? Okej. Tjockis på igen. Alltså efter... Ja. God. Okej. Inte för att lämna den komma där. Ja, jo. Fia! Är du snackar? Nej, bäst. Fuckers just då. Det är neck. Balls ass bitch du är. Shit, I don't know. Wait, how do I... Kan ni köpa? Kan du checka? First fire. Köp burst fire. First gay. There we go. That's gay, man. Eller vi. Oh shit, han har för längt upp. Kanske då? Är bara det. Hey, man. Är det granat? Det är knivar! Kniven. Han ligger ner. Give me that shit. Ska inte det kastat va? Jesus fuck man. Bara flinga där. Arst. Det är slatt. Han det är. Oh! Never mind. Men det är akkurat det i bruk för fri. Träning. Jag har hörst just. Sitta klein hemma. Ja. You know? Gotta do something. Gotta lose weight. Flex to. Fine, varför? Så. Du tar ju sig gång. Check for both Shit, me fucking up. Do it. Fuck, I missed you. Where'd it go? Oh nej. Oh nej, oh nej. Kom igen där. Det är stå. Ja. Let's just go for us. Oh! Okay, let's go. Vi kan tic-taca knivar upp. Suckar. Jesus. Oh shit, det är Edla Thomas. Är det Thomas? Jag korsar ur att dra. Okej. Hej! Det fan någon pyssla när jag knivar. Oh, be här! Han fastar beinen jag där, Levi. Jag kan inte det. Sticka benet, jag med. Jag fick han. Jag hade mist kniven. Got it. I did it. Kan jag fucka ett för vapen på eller? Åh nej, åh nej. Let it out. Jag vill inte vapna mer. I'm dead! I'm so... Kasta inte åter efter. Jag vet inte vad jag Kasta snäller åter för. efter. Du har lagt av upp och jag bara lagt allt så in här. Alltså, kan så släcka shit, ikke? Kan så täcka den ner vid sitt... Alltså, efter sitt stilen alltså. Så släcka den ner. Jag släckte den så starkt. Vad på det skoj? Please.
Oh my god. Ska jag snacka nu? Fucking paper cut i toja nu. Holy shit, innan jag snackade på i. Levi, check it there. What? What? Kan bruka den till trolla? Ja, trolla. Oh shit, man trolla ut när. Levi, kontroll igen, fight nu, kom. Okej, hur snäcker man brevet till jag fria? Jag kan göra negvar. Jag kan bara 5 kvar. 5 är fucking negvar, lägga. Okej, let's go. Let's go. Ska jag innanför det? Jag vet, ja, ska du göra det? Okej, klar. Ja. 3. Okej, det kommer vara så bara, men Bjarni är långt från Göting. Okej. Oh my god, fuck! Starta där! Köta den där! Ja. Oh my god! Stök den! Ja, bra det. Ja, stök den! Ja, jag har TJ. Det är det vi ansätter. Fett. Hässon. Oh! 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 I'm safe! Gräv dig upp! No! Why you do this to me, man? Even safe. Oh, nej. Tog TJ från table till någon och Ja. allt. Allt det. Never the ever. Det är där. I don't know. Ja, det är 4, 3, 2. Right. Go. Okej, vi räknar sig. Yeah, 16. Dangerous man. Starsta den här också. Det är en eller fler längre väg. Något sånt G-ting och så. Till början natten till också. Okej, ja. Det kommer fram. Kom att till bordet, please. Ja. Hade mot rakt med. Det var så släckt fram. Okej, du ska hoppa. Ja. Ja, point. Ja, det finns längt ner det är faktiskt point. Vi kör inte. Med hjärsta bänkar härst. Ja, är smutt. Hoppa upp. Ja. Men nu hoppar jag på den gedat. Det jibber. Kort back fram. Oh, cool. Ja. Det är Klara det. Ja, han säger att jag ska hoppa nu. yeah. Toot! Woo, baby! Det var sjukt! Gör det. Gör det där. Oh, she fought you. Jag har glömt ödelbuffen. Holy damn. Att det är en långt det. Hör det. Ett är när bilen. Börja. Watch your ass. Shit, jag måste gå hela mig. Well. Hitta igen nästan. Vilket säkert med innebär. Det gör. Ah shit, han har damage med Ja, Det är jo. det. Vi är det. Jag vet Kan du inte smälta säga. med? Ja. Det är långt! Jesus! Well, spannar bara att jobba en väg, ne? Might as well. Ja, kan knappt den. Det ser bara spött ut. Twerka det för er. Ja. Oh no! Bra det. Oh my god. Det ser bara spött ut.